Han hade dödat två helt oskyldiga människor. Ingen vet väl riktigt vad som hade hänt, men han hade tydligen velat tala med dem. De hade ledsnat och försökt köra iväg honom. Och då hade han fått panik. Och tagit ett metallrör och slagit ihjäl dem bägge två. Och så släpat ut dem och lagt dem i en snödriva utanför huset. Med armarna om varann. Ansågs vara en fin och försynt kille.